Hej hej och välkomna till vloggvecka dag 2. Idag är det lite finare väder, men imorgon ska det regna igen och på tisdag igen och på fredag igen. Förhoppningsvis så kommer det inte stämma och vädret hinner ändra sig, men det låter ju inte så trevligt om det ska regna liksom när jag har vloggvecka, det går inte. Här har de tydligen satt sin leksak i vattnet, jag vet inte riktigt vad ni tänkte med det här. Men jag ska sätta ut kaninerna till hagarna nu, jag har varit och fixa och satt vatten i skålarna och sånt. Och Teddy och Elise kommer få gå till samma hage idag igen som de var igår. Så de får fortsätta träna och vara tillsammans. Igår gick det ju faktiskt ganska bra. Theo och Ines har ju mycket fler och roligare saker i deras hage som ni säkert såg igår. Och det är bara för att, alltså jag ska fixa deras hage bättre också. Men jag tänker att de kommer ju kanske bli kompisar och bo ihop. Och då ska jag göra deras hage större så att de får alla kompostgaller som är över. Och det är 17 stycken tror jag. Så jag väntar liksom till dess och ser om jag idag kanske kan fixa det ifall de möjligtvis blir kompisar. Därför har de typ ingenting just nu. För att jag ska fixa sen. Men jag har det skönt där. Jag ser det. Kaninerna är här. Där är Theo och Ines. Och Teddy och Elise där. Kolla här nu. Jag filmar med blixt. Så ni ska se. Ser ni den där spindeln där? Alltså. Åh oh nej. Nej hallå. Nu försvann den. Jag tog ju fram en spade här. Vi tar bort spindelnet i alla fall. Var är den? Alltså den... Ja, nu vet jag ju då att den är här under Teddys bur och det är ju inte så trevligt. Visar jag min kod nu igen? Alltså jag ska alltid lyckas med det. Om ni såg min kod nu så ska ni veta att jag byter kod nu. Inte för att jag tror att någon av er kommer att ta mina kaniner. Det är ju mer så här liksom... Alltså om en konstig människa kommer. Men det är ju onödigt att ni ska veta den för att... Ja. Alltså jag förstörde typ det här låsen nu. Jag kan inte byta. Det här har jag bytt nu i alla fall. Men alltså, jag lyckas inte med det här. Jag vet inte om koden liksom råkar bli något annat ett tag. Och så missar jag det. Och så vet jag inte vad koden är nu. Och då kan jag inte byta koden. Eller så bara gick det sönder. Jag har haft det här låset väldigt länge. Så det är inte konstigt om det liksom så här slutar funka nu. Jag tänkte att jag ska ta och städa burarna lite. Men inte alls mycket. För jag tror ju att jag ska storstäda imorgon. Jag tror jag har sagt det. Jag är lite osäker. Jag kanske inte har sagt det. Men de har ju bara lite kiss där. Och sen har de bajs här som de typ har grävt ut lite överallt. Så jag tar bara bort det absolut värsta. Och hos Elise också. Men däremot inte hos Teddy. För tänk liksom om Teddy och Elise kan bo tillsammans efter idag. Jag vet inte, men det känns onödigt att jag ska städa ur hans bur. Och så kommer han inte ens behöva flytta in dit. Men jag städar lite hos Elise och Theo och Ines. Men väldigt lite. För att om jag ändå ska tömma allt imorgon så känns det jätteonödigt att tömma mycket nu. Sådär ja, alltså som ni ser så gjorde jag det väldigt onoggrant. Men det är ju bara eftersom jag förmodligen ska tömma allt imorgon. Och hos Teddy tog jag ingenting nu ifall han kanske förhoppningsvis kan flytta in hit till Elise. Och Elise har typ överallt för att hon brukar dra ut hö från sin höhäck som ni säkert ser. Och det är precis att jag är här nu, alltså hon vill ju inte ha det, men jag brukar inte ha det här. Så nu testar vi om hon vill ha det i det här hörnet. Det är kväll nu och där gjorde Theo lite glädjeskutt. Och jag såg ut och gå med Theo och Ines. Jag kommer inte ta ut Teddy och Elise idag för de har liksom fyllt ut med att vänja sig med att vara varandra. Men gud, inte vad gör de? Tvättar de varandra? Tvättar Elise Teddy nu? Nej, det kan vara så gud som det. Ja, de ska i alla fall få testa att vara med varandra sen så de får bara göra det. De får gå ut imorgon istället och jag kanske går ut med alla fyra. Alltså de två också imorgon, men åtminstone Teddy och Elise får komma ut imorgon. Så jag ska ta någon av dem, jag tar bara den som kommer fram först. Jag antar att det blir Theo, men vi får väl se. Nu är det väldigt roligt här, men det blev som jag trodde. Theo kom fram först. Ines kommer ju inte fram så jätte... När man ska ta henne så går hon ju mer bort. Fast hon kom faktiskt fram nu, men Theo kom fram först, så då tog jag honom. Vi har gått på den här vägen som vi typ alltid går på, en bit. Och jag tänkte att vi ska gå in i den här hagen. För i den här hagen så är det inga djur nu. Och grinden står öppen, så vi kan gå in dit. Grinden är där borta. Hit in, här är grinden öppen, så hit går vi in. Theo sitter på en sten och... Nej, en sten, vad heter det? En stubbe och tvättar sig. Det är en massa halm här, eller hö, eller vad det nu är. För att det har varit får här. Som jag kanske sa. Oj, hon sa att du är Theo. Gulligt du sitter. Ja, för att det har varit får här förut så de hade ju hö här. Det är lite kul för en bana som jag har byggt för mer än 2 år sedan. Det var våren 2017 så är fortfarande kvar här. Inte allt, men de här två är till det och sen är det något där borta. Och den där var inte kvar utan den satte jag dit nu.
Men jag tänkte vi kan väl hoppa den nu då. Theo har ju aldrig hoppat den för han fanns ju inte ens när jag byggde den här banan. Jag har ju faktiskt vloggat när jag har hoppat den banan. Så om någon av er som kollar har kollat länge och kollat på mina gamla videos så kommer ni kanske ihåg att vi har varit här och hoppat över lite stockar. Nej, vad heter det? Varför säger jag fel till allting? Pinnar heter det ju inte. Heter det stockar? Nej, det här är ingen stock. Det känns som det där är för stort för att vara en pinne. Åtminstone de där två, det ser inte ut som pinnar. Men ni ser ju vad det är. Jag kommer inte på det rätta ordet nu. Men jag vet inte, jag kan inte riktigt ställa upp mobilen någonstans. Så, alltså speciellt inte så att ni ser hela banan. Så jag ska försöka hålla i den medan vi hoppar. Jag går med honom en gång när jag går bortåt på den här banan dit. Och sen så, när vi går tillbaka så antar jag att han har mycket bättre flyt. Så då ska jag försöka filma. Men vi får se om det går. Okej, nu testar vi gå tillbaka till honom. Oj, han kör. Och sista hinder, Theo. Oj, men det där var ju fusk. Nu, Theo. Nej, men fusk igen. Bra. Vi har gått den här banan en gång så här fel väg och ska hoppa den igen. Ska se om det går lite bättre eller om man kan hoppa sista också. Gud, vad du är snabb. Ingen fusk på stenen nu, Theo, den här gången. Bra, duktig. Kolla vad mycket brännässlor det är här. Det är väldigt mycket. Men nu ska jag gå tillbaka med honom. Vi har varit ute typ en halvtimme så... Jag ska gå in med honom och hämta Ines. Nu är jag ute med Ines och om ni tycker att det har blivit mycket mörkare så är det för att det har blivit det. För det är typ en timme senare, klockan är lite över 9 nu. Men jag kunde inte gå direkt så att, ja. Och Maja är med här nu så Ines är lite störd av henne. Men Maja kommer ju alltid med om hon ser när vi går iväg. Ines går faktiskt jätteduktigt. Hon har gått framåt hela vägen hit. Vi har ju inte gått så långt ännu men så långt vi har gått så har hon gått jättefint verkligen. Så hon är jätteduktig idag. Väldigt energifylld men det är hon alltid. Jag tror inte riktigt jag kan filma när hon går för att... Vi ska se. Okej, titta att det går. Wow. Duktig Ines. Bra. Det kan vara lite svårt att filma henne när hon ska gå bort. För att hon är liksom väldigt så här... Hon flyger runt väldigt mycket överallt. Oj, nu vill hon hem. Ines gick verkligen jätteduktigt idag. På sistone så har hon varit så här. Hon har inte riktigt velat gå bortåt. Men idag var hon verkligen jätteduktig. Så nu är vi här i fårhagen som vi var med Theo. Jag ska hoppa den där banan med Ines också. Och jag ska försöka filma när hon går bortåt tillbaka då. Men vi får se om det går. För hon har ju väldigt mycket mer energi. Hon är mycket snabbare och hon är allmänt mer galen än Theo. Så vi får se om jag ska försöka. Nu har vi gått den här banan bortåt, så nu ska vi vända, får vi se, eller ja, nu vill hon gå längre. Ja, vi ska se om det här går nu. Okej, hon är ju snabb, herregud. Nej men gud, Maja bara hjälp, varför kommer Ines springandes full fart? Ja, det där gick inte så bra för det kommer en katt där. Ska du vässa klorna där? Okej, det är ett hinder kvar, Ines. Vi får se, Theo fuskar alltid på sista. Bra, duktig tjej! Och hopp där också, ja. Hör ni alla får som bär, eller liksom bräker heter det, men det låter mycket gulligare att säga att de bär. Jag vet att det heter att de bräker. Hoppa helst inte in i alla brännässlor där Ines. Jag tror inte att det är jättesmart. Jag ska vara här med Ines en stund och gå runt lite och hon ska gå runt lite som hon vill. Och sen när vi kommer hem så ska vi testa att sätta ihop Theo och Elise. Nej, inte Theo och Elise. Teddy och Elise i Elise bur. Det känns lite läskigt så här med tanke på hur de bråkade sist. Men det är ett tag sedan nu. Och idag har de varit med varandra nu hela dagen i typ 10 timmar. Och det har gått jättebra. Elise till och med suttit och tvättat Teddy. Och alltså de har varit så här lite... Att Teddy så här vill nafsa på henne. Men alltså de har ju liksom suttit och tvättat varandra. Och jag menar Theo och Ines kan ibland nafsa på varandra också. De har ju verkligen inte bråkat. Så att nu testar vi. För att jag tycker verkligen att det går mycket bättre än vad det har gått förut. Så jag hoppas att det kommer gå bra. Men vi får se. Jag kommer göra så att jag sätter in Elise först i hennes bur. Och sen sätter jag dit Teddy. Och så får vi se då hur det går. Och jag tar ut deras hus och sånt. Så att jag kan lätt få tag på någon om de börjar bråka. Men vi hoppas nu att de inte kommer börja bråka. Nu har jag Teddy här och Elise är här i hennes bur redan. Nu får ni hålla tummarna där hemma att de här kommer bli kompisar. Och om ni ser att min mobilfilmer där är det för att jag filmar med min gamla mobil nu. För jag kunde inte få upp min nya mobil så här. Med den här jättelite procent så ifall den dör så har jag ändå. Så filmar jag lite där men det syns inte så bra. Okej, var kompisar nu snälla. Det här är så läskigt. Är ni kompisar? Jag kan inte springa runt så där. Ni skrämmer mig då. För så gjorde ni förut innan ni började bråka. Nej, nu kommer de börja bråka. Alltså jag ser det. Snälla, inte bråka. Teddy. Snäll.
Jag klappar dig, ja. Ni får inte bråka. Det är så läskigt om de börjar bråka, för det är så svårt att få tag på en av dem då. Om ni undrar varför jag är så rädd, är för att jag brukar inte vara rädd när jag sitter om kaniner. Men jag vet vad de har gjort mot varandra tidigare och jag vill inte vara med om det igen. Det var ju bara först lite, men alltså nu tycker jag att det går bättre här. Eller? Det här går ju faktiskt förvånansvärt bra. Nu när, alltså i början så trodde jag faktiskt att de inte skulle funka, för att de blev som de blev sist, att de började så här följa efter varandra. Men nu... Oj, men gud. Okej, där kom han. Han tänkte rymma. Ska ni fortsätta vara så här duktiga? Hej, där kommer Maja som vanligt. Alltså, hon är med överallt. Men nu stänger jag här lite, för att jag vill låta dem vara helt i fred. Jag vågar inte riktigt lämna dem ännu, utan jag vill sitta här och hålla koll en stund. För att Teddy inte gör så. Ja, vi får se. Jag vill ju verkligen se till att de verkligen funkar nu. För jag vill inte att jag inte är här och så börjar de bråka som de gjorde sist. För att jag måste liksom bry sig om de börjar bråka så. Men alltså, det går ju faktiskt väldigt bra. Oj, blev du rädd? Det var Maja som hoppade in till Teddys bur. Det var därför hon blev lite rädd. Ja, har någon annan tagit över din bur redan, Teddy? Du har inte ens bott här i en minut. Jo, en minut måste du vara här. Snälla nu. Mm, bra. Teddy bara, men hallå. Men dricker hon av ditt vatten till och med? Oj, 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 Teddy. Det är bara Ines som är här nu, för att jag satte hit henne när jag kom hem. Men Theo ute i hagen. Jag ska hämta Theo. Men jag lämnar mobilen här och så får du filma. Och så får i alla fall ni hålla koll på dem om det händer någonting. Inte för att det hjälper mig någonting, men... Ja, det tar inte länge att hämta Theo. Så att ni är snälla under tiden, lovar jag. Nu har jag kommit in med Theo och de verkar ju fortfarande vara vänner. Nej, börja inte bråka nu då. Nej, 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 det får ni inte. Ni ska vara kompisar nu. Oj, vad bra fokus. Oj, nu blir det fokus på Elisa. Nu sitter Teddy där och äter hö. Alltså, jag tror typ att jag kommer våga lämna dem här i natt. Det är ju lite läskigt, men jag måste ju liksom våga för att... Ja. Och de verkar ju liksom funka jättebra med varandra nu. Men jag ska testa ge dem kvällsmat, så får vi se. Om det går bra då, så kommer jag lämna dem över natten. Och så hoppas vi imorgon bitti att de inte har liksom... haft typ världens slagsmål. Men titta nu, alltså, de sitter ju jättenära varandra. Fast nu, ja, Teddy kanske vill gå lite. Han, alltså man kan ju ändå förstå om de är lite så här mot varandra. För att även om han liksom alltid har bestämt och han kommer att bestämma om de blir kompisar nu, så måste han väl ändå liksom göra upp på nytt om att han ska bestämma liksom. Så att han håller på lite så där gör inte så mycket. Nu ska jag ge dem mat. Och så får vi se om de kan hålla sams då, eller om de kommer börja bråka om maten. Ta er vatten först här och sätta tillbaka. Sätter jag in skålen här. Jag har inte exakt bredvid varandra. Fast nu är de typ bredvid varandra. Jag sätter den där istället. Okej, hörni. Varsin skål, varsin mat alla får äta. Titta, de äter de varsin. Alltså det här går ju bra ju. Jag sätter in Elis hus nu, fast det är jättelitet. Men jag vill inte sätta in Teddys gamla hus ännu. För att för säkerhets skull liksom, så har jag bara Elis saker här nu. Alltså nu vet de ju att de har mat. Nu ser ni typ inget dock. Men... de är ju liksom, de gör inget mot varandra fast de har mat i buren. Nu ska jag gå och plocka lite gräs och kvistar. Jag går alltid hit och plockar gräs och sådana saker. Det är alltså här jag brukar gå ut och gå med kaninerna på den här raksträckan. Det var här vi gick idag också, där i hagen. Och det här är ju självklart ingen bilväg. Då skulle jag ju liksom inte kunna plocka det som är precis här. Men man får liksom bara cykla och gå och sånt här. Här har vi kirskål, det ska jag plocka idag. Jag brukar plocka gräs och sen två saker till. Så idag blir det gräs, kirskål och typ... rönnkvistar kanske. Vi kan passa på att ta dagens fråga när jag ändå går här. Och dagens fråga är, vilken av dina kaniner är högst klassad och vem ser du har mest kapacitet? Eller jag kommer inte exakt ihåg hur frågan var, men ni förstår, ni ser ju frågan. Den som är högst klassad är Teddy, han är ju elit i allt. Men jag skulle verkligen inte säga att han är den som har mest kapacitet. Utan det är nog Theo. Och han hoppar svår så enkelt, han verkligen flyger över svår. Och... alltså Teddy är liksom så här, han är ju väldigt liten, han har inte så jättebra hoppteknik utan... Theo har mycket bättre kapacitet och han kan nog komma längre. Men däremot Ines vet jag inte, hon är ju jätteduktig också. Men hon har ju precis nyss börjat hoppa, liksom bara starta lätt två gånger. Så det är så svårt att ta med henne. Så att jag vet inte riktigt, Ines kan också komma ganska långt. Men ja, jag kan inte riktigt ta med henne i jämförelsen. Nu har de fått det här och alltså de sitter ju precis bredvid varandra här och äter nu. Och det går ju hur bra som helst. Så att
Jag kommer lämna dem här tillsammans nu i natt. Theo och Ine sitter också och äter massa gott. Och nu tänkte jag faktiskt ta och avsluta den här vloggen för jag ska in. Så det här var nu vloggvecka dag 2. Vi får se imorgon nu då om Teddy och Elise fortfarande är vänner eller om de har bråkat under natten. Men vi får hålla tummarna nu för att de kommer kunna hålla sams hela natten. Tack för att ni har tittat på den här vloggvecka dag 2, så syns vi imorgon i vloggvecka dag 3. Hej då!